Jaha, då har klockan slagit 15.00 och då är jag hälsligt välkommen till fullmäktige. Och nu är det ju så, det är det sista fullmäktige för den här mandatperioden. Och så hälsar även åhörare och radiolyssnare välkommen till detta fullmäktige. Och med det så förklarar jag det för öppnat. Då går vi in på, vi ska välja justeringspersoner och tid och plats. Och jag har fått förslag på Daniel Danielsson, Moderaterna, och Maria Nästerud, Sossarna. Kan de väljas? Svar ja. Och justeringen sker digitalt imorgon klockan 11. Då kör jag ett upprop. Therese Kärngård, Lennart Mattsson, Mia Eriksson, Dan Martinsson, Danne Paulsson ersätter Maud Turesson Jonsson, Daniel Andersson, Katarina Martinsson, Maj Lundgren ersätter Kent Rosenqvist, Maria Nästerud, Börje Karlsson ersätter Rickard Lundgren, Signad Brzezinski, Lena Gabrielsson var inte då, Lena Olsson, Bo Karlsson, Jon Olofsson, ja. Maud Peker ersätter Maj-Lis Saur, Erik Olofsson, Bob Jonasson ersätter Elise Ryder Wikén, Daniel Danielsson, Daniel Hillbom, ingen ersättare för Ola Hörberg, Maria Renström, vänder vi på bladet, Annika Hagen, hade ingen ersättare, Kent Karlsson, Ja. Bengt-Åke Arendolf, Kjell-Åke Andersson, Ja. Dan-Olof Nilsson hade ingen ersättare, Annette Rangdag och Alf Lundin var inte hen, och inte Marlene Hammer, Karin Paulsson. Ja. Då ställer jag frågan om det finns någon icke-tjänstgörande ersättare här. Verkar inte så. Då är vi i 26 ledamöter då idag. Istället för 31 så vill några kort. Men 26 ledamöter. Anne Svensson sitter väl med som tjänstgörande. Jaha. Ja. Ja, det är det. Anne, okej. Där har vi Anne Svensson. Ursäkta att inte Då är- kan dit. Då är vi 27 då. Närvarande. Eller? 26. 1, 2, 3, 4, 5. 26 säger de här är vi. Ja. Då är uppropet förrättat. Då går vi vidare i vår dagordning. Och då ska jag fråga om fullmäktige godkänner kallelsen till detta fullmäktige. Svar ja. Dagordningen har ni fått och den ligger som den är utskickad. Och den kan fastställas. Svar ja. Då är vi inne på rapport från kommunledningen och då lämnar jag ordet till Therese Kärngård, kommunstyrelsens ordförande och socialdemokrat. Varsågod. Tack Karin. Ja, precis som Karin sa så står vi ju inför det sista kommunfullmäktige-sammanträdet med den här grupperingen som har träffats några gånger per år i 4 år. Det är en liten konstig tid så här på hösten efter ett val att kommunfullmäktige byts. Men vi sitter ju kvar i våra nämnder och styrelser fram till årsskiftet. Så många av oss kommer ju att träffas även i andra sammanhang. Men för just kommunfullmäktige så är det ju sista gången vi, precis den här konstellationen, sitter här. Jag tänker att de här 4 åren har präglats av ett bra samtalsklimat, många goda samarbeten. Vi har en kommun som mår bra, en kommun som det har hänt väldigt mycket i de senaste 4 åren. Och jag ser fram emot och tror att vi kommer kunna se ett fortsatt bra klimat för Bergs kommun framåt även när vi ses nästa gång och 4 år framöver.
det är en situation i landet och i Europa, i världen som vi alla påverkas utav. Någonting där vi kan känna både oro inför framtiden och en liten känsla av att vi inte riktigt vet vad som kommer att hända. Och det här påverkar oss allihopa. Det påverkar oss i vår vardag. Men det påverkar ju också kommunens verksamheter och kommunens ekonomi. Därför är det otroligt glädjande att Bergs kommun har en stabil ekonomi. Vi har faktiskt en goda förutsättningar för att möta de här ekonomiska utmaningarna. Det kommer inte bli lätt, men vi har förutsättningar som gör att vi behöver inte vara sömnlösa, utan vi vet att först och främst så har vi ett bra samarbete både mellan partier i Bergs kommun, men framförallt också ett gott samarbete mellan tjänstepersoner och politiken, där vi tillsammans med utgångspunkten ur en bra ekonomi också kan ta oss an de utmaningar som kommer. Det handlar ju om, vi vet ju att både elpriset kommer stiga även här hos oss, maten, bränslepriserna. Vi står inför en situation där även löner kommer att höjas. Vi har en helt annan situation i Sverige och då även såklart i Bergs kommun. Men jag tänker så här att det är bara tillsammans som vi kan lösa de här frågorna. Och att inte sätta oss ner och vara rädda. Då kommer vi inte att lösa mycket. Utan att vi fortsätter att ha siktet framåt. Ta ansvar för ekonomin. Ta ansvar för alla medborgare i Bergs kommun. Och jobbar för att det här kommer vi att klara. Vilket jag är helt övertygad om. Så här sista kommunfullmäktige och vi tittar på listan så känns det som att det blir ganska lugnt i eftermiddag. Men då har jag lärt mig en sak efter de här åren. När man tror att det här kommer gå snabbt, då kommer vi sitta här till 19 ikväll. Ibland har jag tänkt så här, det blir en sen kväll. Ni får laga middag själv, har jag sagt till barnen. Då kan det vara undan på 45 minuter. Så vi får se hur det här sista kommunfullmäktiget för oss som är här idag slutar. Men några av oss ses ju i november och några av oss ses ju innan dess i kommunstyrelsen. Tack. Tack Therese. Är det någon annan som vill ha ordet? Eller har någon synpunkter på Therese anförande? Det verkar inte så, då lämnar vi den punkten. Och så går vi vidare då. Information från revisorerna. Och då ska vi se vem som är beredd. Det är Malin då, som är tänkt att ta barnen. Schönström, ordförande för revisionerna. Varsågod. Tackar. Ja, vi tänkte säga, både Inga-Lis och jag tänkte säga 2 saker var. Men vi ska vara snabba. Idag på förmiddagen har vi skrivit på ett 5-årsavtal för nya sakkunnigbiträden. Det blir samma, det blir KPMG. Och vi har också skrivit 3 + 1 + 1 i år. Och då är det så att vid nästa val så får en mandat, det gäng som kommer då, nya så att säga, om det nu blir nya, de behöver inte hålla på med avtalet den första de gjorde, eller gör. För det var det vi gjorde när vi klev in nu. Och vi låg ju faktiskt avtalslösa i nästan 3 månader. Så det tyckte vi att vi har gjort det bra. Och inte så dyrt blev det heller. Till och med så Karin inte ramlar baklänges, tror jag. Sen har ju vi ett litet annorlunda år. Ni har ju årsskiftet. Men vi avslutar ju vårat år KF juni med att vi gör bedömning, årsredovisning. Och blir en annan konstellation på oss, då kommer de som blir nya gå med oss parallellt. Och så kliver vi av i juni. Så kommer vi se ut i revisionen. Tack Malin. Inga-Lis Sjöberg verkar vara på språng. På språng. Språng var väl att ta i. 4 år går fort, hörni. Det var en gammal dam i Klövsjö som sa så här. Årstian jagar varann när man blir lite äldre. Håller ni med om det? Jo, säger de här. Ja. Ja, kanske man ska säga presidium, fullmäktigeledamöter, radiolyssnare. Det är
Ja, jag vet inte hur många gånger jag har stått här och varit den där gamla lärarinnan som har försökt att förklara att ni är våra uppdragsgivare som sitter här. Alltså fullmäktige, ni ger oss i revisionen i uppdrag att granska all verksamhet. Och det här är ju ett jätteviktigt uppdrag som vi får av er. Och därför så måste vi få också kommunicera med er och ha en dialog. Och då vet jag att det är någon som säger, ja, hur ska vi kommunicera? Hur ska vi ha en dialog? Men vi har ett fullmäktige beslut, och det vet Karin, att det ska vara så här att när svar kommer på våra granskningar hit till fullmäktige, då ska ni i fullmäktige kunna gå in och säga, det där svaret, det får ni nog ta och göra om och göra på ett annat sätt. Det stämmer inte så bra. Eller så säger ni, ja, vi tycker det var ett bra svar. Så där ska ni komma in i den här dialogen med fullmäktige. Och sen då så finns det ett häfte, och då har jag också sagt tidigare, SKR har ett häfte som heter Fullmäktige och revisorerna kommunicerar. Ett jättebra häfte. Så jag ger er i uppdrag att köpa in det häftet till alla fullmäktige ledamöter. Så ni har en grund att stå på. Vi vet att ja, men så där kan vi göra. Och förbättra den här dialogen. Känner mig lite som en senior advisor just nu. Men jag hoppas att ni tar till er det här. Jag tror att det är bra för demokratin. Det var väl ungefär det jag tänkte säga. Ja, tack Inga-Lis. Vi vet i dagsläget, tror i fullmäktige, vad vi har för uppdrag. Inga-Lis, vi för vidare till nästa fullmäktigegrupp då. De kommer. Tack ska du ha. Då går vi vidare till enkla frågor. Om det är någon som har någon enkel fråga, så är varsågod och ställ den. Nix. Då går vi vidare till interpellationer, och mig veterligt så har det inte inkommit någon interpellation till i dagens sammanträde. Så då lämnar vi även den punkten. Så då går vi in på ärende 14 som är inkommit medborgarförslag. Det är upprustning av ishallen i Svenstavik, och då låter förslaget till beslut enligt följande. Kommunfullmäktige remitterar medborgarförslag upprustning av ishallen i Svenstavik till kommunstyrelsen för beredning och yttrande. Ordet är fritt. Kan fullmäktige besluta enligt förslag? Var ja. 15. Då är det ett inkommet medborgarförslag. Lägg veto mot vindkraftsetableringen i Gillhavsbygden, och då låter det förslaget till beslut. Kommunfullmäktige remitterar medborgarförslag lägg veto mot vindkraftsetablering i Gillhavsbygden till kommunstyrelsen för beredning och yttrande. Och ordet är fritt. Beslutar fullmäktige enligt förslag? Svar ja. Så har vi ytterligare ett medborgarförslag som heter bygg utomhus paddelbana i Hackås, och då låter förslaget till beslut så här. Kommunfullmäktige remitterar medborgarförslag bygg utomhus paddelbana i Hackås till kommunstyrelsen för beredning och yttrande. Kan fullmäktige besluta så? Svar ja. Sen har vi då en motion från Moderaterna som heter Klövsjö skola, och då lämnar jag ordet till en av motionärerna, och till Daniel Danielsson, Moderaterna. Varsågod. Tack. Presidie, åhörare och ledamöter. Vi anser att den här frågan fortfarande är intressant, och därför ser vi fram emot att vi får diskutera det här i kommunstyrelsen framöver. Så att, jag hoppas den hamnar där. Tack. Och då var ju kanske ska läsa upp förslaget till beslut. Ja. Och sen kan Bosse Karlsson Centern på ordet. Kommunfullmäktige remitterar motion Klövsjö förskola till kommunstyrelsen för beredning och yttrande. Varsågod Bosse. Presidie,
ledamöter och några åhörare. Jag skulle gärna vilja ha en lite förtydligande i den här motionen. Det står utredning och lokalisering. Vad menar man med en utredning? Är det en ny detaljplan? Eller vad syftar den här förslaget som ni ställer i motionen? Vi vet ju att det är den detaljplan som är genomförd och antagen av Miljö och bygg, men ligger för överprövning. Att där är det ju gjort ett 10-tal lokaliseringsprövningar i detaljplanen i Klövsjö. I motionen står det ju specifikt också en markanvisning kan man väl kalla det när det gäller fastigheten. Man pratar om utomhusmiljöer etc. etc. Så frågan är ställd, är det tänkt att det ska vara en ny detaljplan som ni lägger i den här motionen? Med tanke på kostnader för våra skattebetalare. Daniel Danielsson, Moderaterna, varsågod. Tack för frågan. Jo, vi ser ju det att vi känner att vi har inte kommit till vägs ände när det gäller den här lokaliseringen. Och just det här att vi kan... Ja, en detaljplan är ju såklart dyr, men alltså vi vill ju ändå se att synergieffekterna på lång sikt, att det skulle vara mycket, mycket bättre att ha den här förskolan nere vid den befintliga skolan. Så att tillsammans med till exempel kommunledningen gå in och göra en riktig utredning. Vart har vi den här bästa lokaliseringen och hur kommer den att påverka oss i många år framåt? För jag känner att det finns synergieffekter som gör att den här initiala kostnaden tas igen på lång sikt. Tack. Är det någon ytterligare som har någon synpunkter på det här? Nej, då har du hört förslag till beslut och kan fullmäktige besluta enligt förslaget? Svar ja. Frågan kommer alltså att återkomma. Allmänhetens frågestund. Det är inte fullbelagt här. Då går vi vidare. Det finns ingen allmänhetens fråga här. Utan då går vi till nummer 19. Som är då meddelande om efterträdare i kommunfullmäktige för Moderaterna. Och då är förslaget till beslut. Kommunfullmäktige lägger Länsstyrelsens protokoll den 8 juli 2022 till handlingarna efter delgivning. Av beslutet framgår att Maria Renström, Moderaterna, utsätts till ny ledamot och Annika Eliasson, Moderaterna, utsätts till ny ersättare i kommunfullmäktige. Ja, och det är ju då en information och det är efter omräkning. Och det så kan det beslutas. Så ja. Ärende 20 är ju också då en begäran om befrielse från ersättare i kommunfullmäktige. Och det är förslag till beslut då. Kommunfullmäktige befriar Annika Eliasson, Moderaterna, från uppdrag som ersättare i kommunfullmäktige. Ja. Och så kan fullmäktige besluta. Så ja. Delårsrapport 2022 och då låter förslaget till beslut. Kommunstyrelsen föreslår kommunfullmäktige godkänna redovisad delårsrapport respektive prognos för 2022. Ordet är fritt. Fullmäktige redo för beslut? Enligt förslag? Ja. Svar ja. Men du vet, det kom som ärende och egen punkt dessutom. Så då. Nej, kom du. Ärende 22. Revisorernas bedömning av delårsrapporten 2022. Malin Schönström, varsågod. Det var ordning, Karin. Jo, visst. Nu är det den där biten när man ska skälla och bråka. Och så här är det. Vi tycker om att vara revisorer i den här kommunen när det kommer till det ekonomiska. För det är ordning och reda. Och det är ju det vi inte tittar på. Vi tittar ju på verksamhet. Så det var en passus bara. Sen hade vi möte igår och då fick vi en dragning av Lina
Ralf, Fredrik, om den här tillitsbaserade målstyrningen. Vi tyckte om det vi hörde. Det är ett fantastiskt stort jobb, men vi tyckte verkligen om det vi hörde. Så det ska bli jättekul att följa. Då kommer vi till den tråkiga biten då. Och då är det ju så att delårsrapporten överlämnas ju för sent. Men det kommer vi tjata om alltid. Sen bedömer vi att resultatet i delårsrapporten är förenligt med de finansiella målen. Det är väldigt förenligt. Men sen bedömer vi då, och då pratar vi målstyrning, resultaten i delårsrapporten inte är förenligt med verksamhetsmålen. De är ju svåra och men vi håller ju på att jobba om dem. Så vi lämnar det kapitlet. Men där är det svårt att förstå vad som är vad som är uppnått, inte uppnått och hur man mäter. Det har varit våran stora fråga att försöka förstå oss på de här målen. Och kan man då skapa mål som alla känner att de har en ram att gå mot, så kommer det bli fantastiskt bra. Tack! Tack Malin. Ja, då har vi ett förslag till beslut. Kommunfullmäktige lägger revisorernas rapport till handlingarna. Kan fullmäktige besluta så? Svar ja. Ärende 23, då är det svar på ett medborgarförslag, bibliotek i Åsarna, och då låter förslaget till beslut. Kommunstyrelsen föreslår kommunfullmäktige besluta att 1. Avslå medborgarförslaget. 2. Utöka koncept boksäcken i de södra delarna av kommunen samt förbättra informationen på hemsida, bibliotek och anslagstavlor kring detta. 3. Uppdra till kulturchefen att under 2024 göra en ny analys av bibliotekstillgängligheten i de södra delarna av kommunen. Och ordet är fritt. Fullmäktige redo för beslut? Enligt förslag? Svar ja. Ärende 24. Då är det svar på en motion som heter Konst inom kommunens olika verksamheter, och då är förslaget till beslut lyder. Kommunstyrelsen föreslår kommunfullmäktige anse punkt 1 i motionen vara besvarad och avslå punkt 2. Och då lämnar jag ordet till Bo Karlsson, Centern. Varsågod. Jag skulle vilja lägga ett yrkande på en ändring på punkt 2. Och den går lite med motionsställarens idéer kring det här med utställning i våra lokaler. Mitt yrkande är att våra lokala hantverkare, konstnärer i samråd med verksamhetschefer hittar möjligheter till utställning i kommunala lokaler. Tack Bosse. Ordet är fortfarande fritt. Ingen verkar vifta. Då kanske man kan få det här förslaget då, Bosse. Tackar så mycket. Det är jag som ska ha det. Då är då fullmäktige redo för beslut. Då blir det så här då, att vi tar det här först då, där det står då att där man föreslår ett punkt 1 i motionen är besvarad. Vi tar det separat. Kan vi göra så? Ja. Svar ja. Sen har vi då när det gäller punkt 2 så står det att man avslår. Så då ställer det mot det förslag då som en Bosse nyss har läst upp. Ska jag läsa den en gång till? Vill ni ska en gång till? Ja, att våra lokala hantverkare, konstnärer i samråd med verksamhetschefer hittar möjligheter till utställning i våra kommunala lokaler. Har ni uppfattat förslaget? Okej, då ställer vi mot varandra. Beslutar fullmäktige att punkt 2 ska avslås? Beslutar fullmäktige enligt Bo Karlssons förslag som ny punkt 2? Ja. Jag finner att Bo Karlssons förslag blir fullmäktiges beslut. Svar ja. Då har vi ärende 25. Revidering av förbundsordningen för samordningsförbundet i Jämtlands län, och då låter förslaget till beslut där.
Kommunstyrelsen föreslår kommunfullmäktige anta den reviderade förbundsordningen för samordningsförbundet i Jämtlands län. Ordet är fritt. Fullmäktige redo för beslut? Enligt förslag? Svar ja. Ärende 26. Rapport till kommunfullmäktige av ej verkställda beslut inom SOL och LSS. Och då låter förslaget till beslut där. Kommunstyrelsen föreslår kommunfullmäktige att lägga rapport om ej verkställda beslut till handlingarna efter delgivning. Ordet är fritt. Fullmäktige redo för beslut? Enligt förslag? Svar ja. Ärende 27. Redovisning av ej färdigbehandlade medborgarförslag. Och då låter det förslaget till beslut. Kommunstyrelsen föreslår kommunfullmäktige lägga redovisning av 4 ej färdigbehandlade medborgarförslag till handlingarna efter delgivning. Medborgarförslag den 31 maj 2020, elkostnader, väglyseföreningar. Medborgarförslaget har remitterats till kommunstyrelsen. Medborgarförslagen 29 juni 2021, minne efter Ivan Jonsson. Medborgarförslaget har remitterats till kommunstyrelsen. Medborgarförslag den 10 januari 2022, gångväg från Myrvikens skola till Kejsarvallen och elljusspår. Medborgarförslaget har remitterats till kommunstyrelsen. Medborgarförslag den 13 juni 2022, lekpark, aktivitetspark i Myrviken, Oviken. Medborgarförslaget har remitterats till kommunstyrelsen. Ja. Då är ordet fritt. Beslutar fullmäktige enligt förslag? Ja. Svar ja. Och sen har vi då också redovisning av ej färdigbehandlade motioner. Och då låter det förslaget till beslut. Kommunstyrelsen föreslår kommunfullmäktige lägga redovisning av 4 ej färdigbehandlade motioner till handlingarna efter delgivning. Daniel Hillbom, Moderaternas motion den 18 mars 2021, eget lokalproducerat kött. Motionen har remitterats till kommunstyrelsen. Elise Ryder Wikens, Moderaterna, motion den 9 februari 2022. Införande av utmärkelsepris Årets by. Motionen har remitterats till kommunstyrelsen. Bergsmoderaternas motion den 1 mars 2022, dialogmöte om förskolan i Klövsjö. Motionen har remitterats till kommunstyrelsen. Daniel Hillbom, Moderaterna, motion den 18 mars 2022, jämtländska fredagar. Motionen har remitterats till utbildningsnämnden. Och ordet är fritt. Beslutar fullmäktige enligt förslag? Svar ja. Sen har vi ett ärende kvar som heter 29 och det är redovisning av synpunkter och klagomål inom kommunstyrelsens verksamhetsområde 2021-2022. Och det är det förslaget till beslut lydande så. Kommunstyrelsen föreslår kommunfullmäktige lägga redovisningen av klagomål och synpunkter inom kommunstyrelsens verksamhetsområde 1 november 2021 till 30 april 2022 till handlingarna efter delgivning. Och ordet är fritt. Kan fullmäktige besluta enligt förslag? Svar ja. Ja, gott folk. Nu har vi gått igenom dagens fullmäktige lista. Och då är det så att jag har gjort mitt sista uppdrag när det gäller fullmäktiges ordförande. Jag kliver av från och med detta. Och Men innan du kliver av då, eller vill du prata lite mer? ja, lite grann. Sen ska du kan du få ordet kanske. Jag har gjort mina 40 år i kommunpolitiken, vilket har vi faktiskt rätt så bra. Jag trodde ju inte att det skulle sätta sig länge när det vårt val 82 till fullmäktige och till styrelsen, kommunstyrelsen 83. Så det var både upp och ner förstås. Och att jag hade inga ambitioner att jag skulle sätta här en vacker dag som ordförande i fullmäktige. Eller? Det hade jag som inte tänkt. Men nu har jag gjort det i 2 perioder då. Så att i kommunstyrelsen i alla dessa tider. Så nu överlämnar jag med varm hand till den kommande fullmäktige då, som blir i november. Det blir intressant att se hur det går. Och jag kommer följa er på radion. Är inte säger också på Dykop här på som allmänhet. Vi får se hur det blir. Men jag har haft väldigt bra tycker jag. Och det är en bra fullmäktigegrupp på att man har jobbat bra under det här åren så att säga. Jag tycker det har gått rätt så bra. Så jag känner mig rätt så nöjd faktiskt. Och då ville du Jon säga något va? Ja,
Jag tänkte överlämna ordet till kommundirektören Ralf med personal här tänkte jag säga. Välkommen. Ja, tack så mycket. Ja, som ni har varit inne på, det här är den här mandatperiodens sista kommunfullmäktige och vi skulle därmed från tjänstemannasidan vilja tacka er allihop för de här 4 åren av väldigt gott samarbete. Alla kloka beslut ni har tagit under de här 4 åren som har gjort att det har fört framåt Bergs kommun i rätt riktning. Så vi skulle vilja tacka er genom att dela ut. Vi börjar med att dela ut en blombukett här till respektive ledamot. Sen skulle jag vilja säga det att när vi har besök utifrån som kommer externt ifrån så säger de och lyfter de ofta vilken fin och omhändertagande, omtänksam och respektfull stämning som råder i Bergs kommun. Och det tänker jag att det är någonting som ni har stor del i. Och som någonting vi ska värna. Och som ni lämnar över nu och lämnar över ett arv till kommande kommunfullmäktige som kommer nu nästa gång i november. Men vi skulle vilja dela ut en blombukett till er var. Så Ingegärd kanske ropar upp er. Ja, då börjar vi med Therese Kärngard. Och Lennart Mattsson. Mia Eriksson. Dan Martinsson. Daniel Andersson. Katarina Martinsson. Maria Nesterud. Dignar Brzezinski. Lena Olsson. Bo Karlsson. Erik Olofsson. Daniel Danielsson. Daniel Hillbom. Maria Renström. Bengt-Åke Arendolf.
Kjell-Åke Andersson. Anette Rangdag. Svenne Paulsson. Maj Lundgren. Börje Karlsson. Maud Peker. Bob Jonasson. Anne Svensson. Och så har vi då kommunfullmäktiges andre vice ordförande Kent Karlsson. Och kommunfullmäktiges förste vice ordförande Jon Olofsson. Och kommunfullmäktiges ordförande Karin Paulsson. Jag skulle vilja säga några ord angående att Karin nu kliver av. Som våran ordförande för kommunfullmäktige efter många år. Känns ju lite känslosamt faktiskt. Jag tror att oavsett partitillhörighet eller tjänstepersoner så tror jag alla kan stå bakom att du står för trygghet, stabilitet, lugn och erfarenhet. Och för mig personligen så var du Karin, du var kommunstyrelsens ordförande när jag tillträdde för 12 år sedan ungefär som ny kommundirektör. På den tiden ung, oerfaren. Precis då, nu var jag ung. Det har ju betytt oerhört mycket för mig under min början som ny kommundirektör. Kände från första början ett förtroende och en tillit. En trygghet, ett uppbackning från dig och du backade upp mig och stöttade mig under hela tiden. Både då och nu. Genom alla år. Så ett stort tack Karin för de här åren. Tack. Ja, tack att det är så länge sedan. Ja. Nej, men som vi sa tidigare så är det några år som det var jättekul, annars har man kanske inte fortsatt i så många år. Man lär sig mycket när man är med i politiken och man får en annan inblick i alltså i kommunens verksamheter.
då att man har en helhet, att kommunen ska gå bra. Man får som inte nischa in sig på ett enda område, utan man måste se helheten, hur en kommun ska skötas. Och det är väldigt intressant, det må jag säga. Även om man kanske ibland har gått hem och tänkt att jag undrar om jag tyckte rätt så där som vi beslutade. För det har hänt, det må man ju säga, under 40 år så kan det faktiskt hända. Att man tyckte att men nu beslut är beslut. Och där ska man ju stå och bocka för dem. Men man är inte sämre än man kan ändra sig. Men nu ska jag sluta. Och det känns både och, må jag säga. Det kommer att sakna den här politiska livet. Det är jag alldeles säker på ett tag. Men med stort förtroende så lämnar man över fullmäktige till någon helt ny grupp som ser saker och ting med andra ögon nu då. Från och med i november. Och det är bra för en kommun också. Att det blir lite nya ögon på verksamheterna i kommunen. Så jag önskar er nya som kanske inte finns här nu men som kanske lyssnar. Och ni som fortsätter ett bra samarbete framgenom och att det kommer före kommunen framåt de här 4 åren som ni har framför er. Och tack så hemskt mycket för blommorna och för den här tiden som jag har haft. Och med det så kommer jag att avsluta fullmäktige. Nej, det får vi inte göra än så då. Det var inte så enkelt. Nej, men Karin, när vi är det sista fullmäktige. Och det finaste uppdrag du har just nu är ju fullmäktiges ordförande. För det är ju faktiskt det finaste i en kommun. Och vad häftigt att efter 40 år få avsluta liksom, på den finaste platsen. Det har någonting att sträva efter alla vi som är här. Vi från Socialdemokraterna i Berg vill såklart passa på att tacka dig också nu. Vi har ju fördelen att få träffa dig fler gånger, tänker jag. För du ska väl inte lämna partiet? Absolut inte. Nej, det hade vi tränat in kan man tro. Karin, du är fantastisk och det har betytt jättemycket för många. Ralf sa att det var du som var kommunstyrelsens ordförande när han tillträdde. När jag kom in på kommunkontoret första gången, för att jag hade kommit på att jag skulle engagera mig med Socialdemokraterna, då var det ju även du som höll i det mötet. Så starkt jobbat. Vi ska 17 gubbar vara med 40 år, vi andra också. Det tycker jag. Tack snälla Karin. Tack och tack. Ja, tack. Men nu så då, kommer jag att avsluta den här mandatperiodens sista fullmäktige. Och lycka till nästa period.